Sen, om ni lyckas gissa vad jag för låt så får ni sjunga med då. Är det Nola som fyller år? Fick du ett munstyr? Är det Nola som fyller år? Ja, idag. Wow. Är det någon ny varje dag så? I går var man. Ja, då provar jag. Han lever i mitt ra. Tackar. Har vi skönt in i samlingen den här gången? Ja. Nu har du missat det. 2000 kronor var det va? Ja. 2000. Det är lite.